En sak som jag tänkte på kring Teams och som man kanske inte på en gång tänker på, det är ju att Teams är en konstruktion som är byggd för att jobba med kollaborativt online. Så det mesta som, eller allt som sker där, det sker ju tillsammans och det sker liksom i molnet, kan man säga. Och många av de verktyg vi är vana att använda, som Word och Excel och så, de har ju sin historik i att man har programmet i sin egen dator. Och det är en liten liksom, resa att göra i tanken någonstans. Att nu skriver jag mina dokument och jag lagrar dem och de finns delade någonstans jämfört med att jag har dem hos mig. Och det påverkar också arbetsflöden och sådär, tänker jag. Hur har du upplevt den övergången och skillnaden? Alltså? Ja, och den har ju kommit gradvis, som du säger, att förut så hade man allting hos sig och också en ganska stark stress upplevde jag. Vad händer om min dator försvinner eller går sönder eller så? Att jag på något sätt, när det fanns bara hos mig, så var också det ansvaret större. Och så gradvis har jag upplevt att det också är en på alla möjliga sätt frihet att tänka så. Och jag håller med om att det kräver också en viss eftertanke. Hur jag hanterar det, var jag lägger informationen, på vilket sätt. Jag kanske ibland fortfarande, tror jag, gör ett slags... Om jag inte känner det här att det provtänka är okej öppet på en gång, så gör jag kanske först en lokal, liten egen variant och sen flyttar jag in den. Men jag jobbar nog mot att mer och mer bara finnas i det där gemensamma, därför att jag tror mycket på fördelarna med det. Ja, men jag lägger ju alla mina filer, jobbrelaterade filer, i liksom RISE-mappen som är min egen, för de dokumenten som är mina egna. Men de kan jag ju också dela med andra, även fast de är gjorda i min mapp. Och sen har vi ju det gemensamma teamet med gemensamma mappar, och där finns alla de dokumenten. För min del har det varit otroligt värdefullt. Jag har råkat ut för ett datahaveri. Och hade det hänt för några år sedan, så hade liksom det mesta varit borta. Men nu kunde jag vara igång igen väldigt fort. Och det är en annan sån stor fördel, det är ju att apparna jag har i telefonen för Office och PowerPoint och sånt där, de synkar ju lika bra som alla andra grejer. Och det gör ju att det går att, så att säga, använda tid på ett annat sätt. Jag kan läsa på dokument och jag kan förhålla mig till dokument på ett annat sätt när de är molnbaserade. Mm. Ja, det blir väldigt sömlöst också, upplever jag, som då, om du är ute mycket på språng, så att du kanske inte alltid orkar packa upp datorn och sätta dig och koppla upp den och sådär. Utan att du kan hantera väldigt mycket så där på vägen ifrån din telefon och du är på samma ställe hela tiden. Det är en stor... Men sen är det ju, alltså, utmaningen där, det är ju någonstans att när vi delar dokument med varandra och de finns i molnet och de ligger i Teams till exempel, och så kan jag ju öppna, liksom Word inuti Teams och skriva där. Ibland så känns det som att så här, är det på riktigt på något sätt? För man är, jag är van att ha liksom mitt Word. Men det funkar ju naturligtvis precis lika bra att jobba direkt där, och så sparas det och så har jag en kopia. Och det liksom blir inte liksom 19 varianter av samma dokument. Liksom. Men det är ju liksom ett, ja, kanske lite nytt sätt att tänka. Att jag, liksom, det är en del av alla andra molntjänster som är, och inte liksom mina filer som jag har bara för mig i mitt hörn. Det är ett helt ekosystem. Som du säger. Ja, men absolut.